Ölands kvarnförening rekommenderar att man vänder vingarna på sin kvarn varje år. Och det ska vi göra en liten genomgång av här nu. Först lite teoretiskt och sen praktiskt visar det går till. Man börjar ofta med det då att känna efter så att vingarna är ordentligt kilade här uppe i ögat på gångåsen som är den långa axeln här. Och det gör man genom att föra vingarna ut in och det ska vi se praktiskt sen. Lite kila tog jag med och visa här och det tar man gärna två stycken i varje fack och sen ett spikhål där man sätter i en spik för att hålla kilen på plats. Sen gäller det då att frikoppla maskineriet in i kvarnen. Ibland om det finns ett lättverk så kan man göra det, men det finns ytterst få kvarnar som har ett lättverk som man kan sära stenarna. Utan istället så rekommenderar vi och ska visa på hur man kopplar loss trällan ifrån kuggarna på kronhjulet. Och det gör man genom att lossa trällan och sen föra den bakåt. Sen när man har kommit så långt så får man då se till att bromsen, passet på kvarnen som ligger runt kronhjulet här, att det är frisläppt och det gör man inne i kvarnen då. Sen får man också kolla så att luckan ovanför gångåsen är borttagen och gärna smörja storgångslagret som ligger här och det ska i så fall vara fåtalj, absolut inte fett eller olja. Sen får man också kontrollera då så att det inte finns några andra låsningar runt kronhjulet. När man kommer så långt, då är alltså gångåsen och kronhjulet frikopplat från maskineriet här. Och då är det dags att gå och titta på hur man gör det här praktiskt. Ja, då har vi kommit in i kvarnen och då gäller det att frikoppla maskineriet här. Stenarna ifrån kronhjulet. Och på den här kvarnen så är det ganska enkelt för där kan vi plocka bort de här bitarna som sitter här och söka att man ska ha med sig verktyg upp. Så. Så fint att ha fått det här. Så. Då har vi friställt trällan och då tar jag den mot mig så. Och då, nu är det frikopplat. Nu kommer inte kuggarna att gå in i pinnarna här i trällan. Så nu är det bara kronhjulet och gångåsen som kan gå runt. Sen är det ju bra då om man smörjer storgångslagret som sitter här framme. Innan man sätter igång och vrider vingarna. Det gör vi inte idag. På vissa kvarnar så går det ju inte att ta loss trällan på det här sättet. Då får man lossa här i väggen med den här trällabommen slår man loss klossarna här. Ja, och sen tar man då trällabommen mot sig. Och då får man ju med hela trällan här. Och så då frikopplas trällan från kronhjulet. Så. Då, och sen ska man ju naturligtvis se till så att det inte finns något annat och då är det ju passet. Ja, luckan som vi sitter här ovanför gångåsen. Den får man ju krypa in här bakom och ta bort för att vara säker på att gångåsen går fri. Och sen se efter så att det inte finns några andra låsningar av kronhjulet här inne i kvarnen. Sen gäller det att släppa passet här nere då. Så att det blir bromsen som ligger över kronhjulet här. Vi ser en del av passet här. Det måste ju vara loss, annars så kommer vi inte kunna vrida vingarna. Ja, då gäller det också att släppa bromsen på kronhjulet. Och det sitter ju här med en över runt kronhjulet. Och då ska jag be Erling här nere att du släpper på bromsen. Och då ser vi här hur bromsen vidgar sig från kronhjulet. Så nu är det frikopplat också. Nu är det ingen broms på. Nu är det fritt att vrida vingarna.
Han går lätt som fasen. Så har vi fått den. Ja. När man då har säkerställt att det är frikopplat allting så vrider man vingarna ett halvt varv så att de inte stannar i samma läge. Och när det är gjort så återställer man in i kvarnen. Man sätter tillbaka trällan på sin plats och man lägger på passet igen så att inte vingarna börjar snurra när det blåser. Det är en vingvändning.